Hej och välkomna till denna vd-presentation för vår årsstämma. Vi gör ju som så att vi lägger den här och lägger ut den innan årsstämman så att vi kan minimera alla interaktioner på själva årsstämman och på det sättet göra vad vi kan för att inte det ska bli någon vidare mer smittspridning utan att på det sättet blir en liten, snabb och effektiv årsstämma. Jag tänkte ge en överblick av bolaget, främst vad som har hänt under 2020 med vår vätgassensor, batterisensor, luftkvalitetssensorn och mätinstrument. Men sen också titta kort på tekniken och vår IP, organisationen, finansiering och aktien. Och sen mot slutet vad som har hänt i år och hur vi ser aktiviteterna framåt. Men först, vårt syfte. Vad är meningen med Insplorion? Och det är ju så att det runt omkring oss finns ganska så tuffa och stora problem, speciellt knutet till koldioxiden och våra klimatförändringar. Men där finns det också ny och häftig teknik. Men ny teknik behövs nästan alltid optimeras, för det har inte kommit och landat på det sättet. Och när man ska optimera och få saker att funka bättre, då behöver man mäta. Och det är med de nya teknikerna som kommer fram inom vätgas och inom batteri till exempel inte alls färdigoptimerat och det krävs bättre mätmetoder. Och det är där vi passar in. För det är först när man kan mäta som man kan rätta till. You can only fix what you can measure. Och det är inom 3 områden där vi ser att vår nya sensorteknik passar in och gör väldigt stor nytta. Dels vätgassensorer, batterisensorer och luftkvalitetssensorer. För vätgas så är det att kunna effektivisera bränsleceller men också öka säkerheten både för fordon och kring infrastruktur. När det gäller batterierna så är det att helt enkelt optimera batteripacken betydligt bättre än vad man kan med dagens mätsystem. Och när det gäller luftkvalitet så finns det ett behov att mäta mycket mer noggrant, på mycket mer geografiskt högre upplösning med att helt enkelt ha många sensorer runt om i ett ventilationssystem eller i en stad. Det är stora marknader och häftiga marknader och växande marknader som vi rör oss på. Det blir mångmiljard och flera hundra miljardsmarknader när vi tittar på sensormarknaden i stort och på litiumjonbatterier och även på fordon för vätgas som faktiskt är på gång nu. Men faktiskt också för vårt minsta affärsområde när det gäller städers luftkvalitet övervakning så är det så pass stort som nära på 5 miljarder som en total marknad. Och ifall man då tittar på våra områden, vätgassensorer, batterisensorer och luftkvalitet och att vi dessutom säljer forskningsinstrument så kan det uppfattas som vi är lite spretiga. Men tittar vi inifrån så är det precis samma sak. Allting bygger på samma sensorteknik. Och det är det som är grunden i vårt bolag och som vi på det sättet tar vidare ut i dessa 4 affärsområden. Först då, vätgas. Det har hänt mycket senaste tiden. Tittar vi så tillbaks 10-15 år så var det mycket prat om vätgas. Sen var det dött ganska så länge. Men mycket av de investeringarna som skedde redan på 80- och 90-tal och tidigt 2000-tal. Det är de som vi faktiskt börjar se effekterna av nu när det kommit ut från akademi och in i industri. Och det är en ny boom kring vätgas tack vare de resultaten. Men det är så att vätgas är en explosiv gas när det blandas med syre och det krävs ökad säkerhet och det krävs också en säker infrastruktur. Och där finns det ett behov av effektiva, snabba sensorer. Det som vi har arbetat med vår vätgassensor tog fart först under mitten 2019. Och det var genom att ta tag i det projekt som utvecklats på Chalmers, vår grundargrupp i nära 10 år parallellt med bolaget.
och föra ihop det med kundbehov från PowerCell som vi finansierade upp inom ett projekt av Energimyndigheten som blev godkänt i slutet på 2019. Det är en sensor som är världens snabbaste sensor och snabbhet är förstås avgörande för säkerhet. Och vad som gjort att vi också kunnat springa på ganska snabbt är att den bygger på delvis på samma plattform som vår luftkvalitetssensor. Under 2020, förra året, så hade vi hög fart i utvecklingsprojektet med Chalmers. Det tuggade på lite segt i början till följd av covid, men kom bra igång under hösten. Där vi har nu lyckats och fått ihop kombinationen av chippet som tagits fram på Chalmers med den gassensorplattform som vi har gjort inom bolaget och slagit ihop dem och fått fram en första labbprototyp som vi nu testar och utvecklar vidare till en fullständig kommersiell prototyp. Vi har också jobbat en hel del med affärsutvecklingen förstås, eftersom det är ett lite nyare projekt för oss. Och då är det ju roligt att vi gick vidare till att bli finalist i Shells New Energy Challenge, där Shell tittade på oss och har intresse av att jobba med oss kring säkerheten kring tankstationer för vätgasbilar. Vi går över till batteri. Batteri är en av nyckelprodukterna för att snabbare komma över till grön energi. Men batterier är dyra, de har lågt energiinnehåll och det finns risker med brand och explosion. Och det finns mycket som sensorer kan hjälpa till när det gäller kostnadsoptimering, effektivare drift och ökad säkerhet. Men dagens sensorer som bygger på voltametrisk teknik når inte fram hela vägen och därför så är man tvungen att använda ganska stora säkerhetsmarginaler när man styr sina batteripack. Så det är idag mycket av batterierna som inte används. De är väldigt dåligt optimerade från fall till fall och från kemi till kemi. Och där kommer vi in och är disruptiva där vi använder att vår sensor kan bli så pass liten som den kan och sitta på en väldigt tunn optisk fiber. Och en optisk fiber är inte heller ledande som är också en förutsättning för att kunna sitta i batteriets kemi. Och genom att sitta i batteriets kemi och mäta där förändringarna och problemen sker och mycket mer direkt få status på batteriet kan man få en helt ny och mycket nyttigare information för att styra batteripacken. Och på det sättet få upp både hur mycket man får ut vid varje cykel, vid varje körning som för ett fordon översätts i längre körsträcka. Men också att man balanserar det på ett sätt så att man inte skadar batteriet, att man då också vårdar och har en lång livslängd. Och på det stora hela så har det också möjlighet att ge stora kostnadsbesparingar då. Batterisensorprojektet har vi haft igång sedan 2016. Den stora fördelen och nyttan är ju att vi kan bli så pass små så att vi sitter med en fiberoptisk sensor i batteriets kemi. Och vi har kommit så pass långt så att vi verifierat i kommersiella battericeller. Under året som gick så har vi haft en hög aktivitet inom båda våra huvudprojekt. Dels det som vi kallar för InBat, där vi bygger ett batteripaket tillsammans med skotska Amte. Men också börjat komma igång med 3BLE-projektet som är ett betydligt större projekt där det ingår ungefär 16 olika aktörer, hela batterikedjan. Och längst ut sitter ju fordonstillverkarna representerade av Fiat och av Volvo. Och så är det tillsammans med dem som vi bygger nästa generations litiumjonbatteri där vi står för sensortekniken. Vi fick också vidarefinansiering för ett projekt som heter Multiplex NPS batterisensor och beviljades med 1,9 miljoner från Vinnova så att vi får fortsatt fart på det. En förstudie startades också med ett globalt företag inom batterisensortekniken och det tycker vi är extra skoj att vi går in i en kommersiell fas där större globala aktörer
investerar i att lära sig mer av och förstå vår batteriteknik. Den andra kommersiella aktiviteten var att en tysk biltillverkare började hyra vårt batteriforskningsinstrument. Och det var en affär som vi gjorde tillsammans med mätteknikföretaget Kistler. Vi tittar på luftkvalitet. Där är ju syftet att kunna mäta på väldigt många mer mätpunkter och geografiskt än vad som idag är möjligt. Idag så är det svårt att mäta kvävedioxid på de låga nivåer som krävs eftersom kvävedioxid är skadligt redan vid låga nivåer. Idag mäter man med dyra stora mätstationer som det står en handfull runt om i olika städer. Men där man behöver mäta på varje gathörn eller i varje lyktstolpe för att kunna fatta mycket bättre och smartare beslut för att komma till rätta med luftkvalitetsföreningarna. Det är ett projekt som vi drivit sedan 2016. Det är den som börjar bygga vår gasplattform som vi ju också nu utvecklar vår vätgassensor på. Och det är ett projekt som också har gått in i kommersiell fas där vi har börjat mindre kundnära försäljningar. Speciellt under andra halvåret under förra året och än så länge bara i Norden. Under året så har vi också uppgraderat hela plattformen och kunnat göra det tack vare att vi haft de här tidiga försäljningarna och referensinstallationerna. Både egna och med kunder och på det sättet försäkrat oss att vi kan få hela produkterna att funka ute i fält. Och vi ser också att intresset växer i takt med att resultaten kommer in och att vi kan bevisa oss inte bara i labbet utan i fälttest och i tidiga kundinstallationer. Och det som är extra roligt är att det inte bara är inom Smart City där vi börjar att mäta utomhus utan också inom ventilation när det gäller att ventilera i städer där man börjar välja när man ska ta in luften och vilken halt det har av kvävedioxid när man ventilerar. Då till våra forskningsinstrument. Forskningsinstrumenten, där säljer vi 3 sorters produkter, både för att kunna mäta i gasfas, att kunna mäta i vätskefas som life science instrument och att kunna mäta tillsammans med andra tekniker. Forskningsinstrumenten är någonting som vi har sålt ända sedan bolaget grundades med första försäljning 2011. Och det är ju en teknik, gjorde vi ju för att komma ut så snabbt som möjligt med tekniken och lyckades bra med, och det är ju också det som blir vårt sätt att verifiera tekniken. Mätinstrumentaffären, den tog lite stryk av covid-19 då det var flera av våra kunder som vi har i pipen som fick sin finansiering fryst för att den skulle anpassas och skjutas över till covid-relaterad forskning tillfälligt. Och på det sättet så stökade till ganska så mycket med slutfasen av de existerande processerna som är igång. Vi ser dock att det kommer tillbaks och vi ser med tillförsikt på året som kommer. Det som vi också har gjort är ju att få anpassa vår försäljningsprocess. Vi har ju inte alls kunnat resa på samma sätt och träffa och göra demos i labb. Men vi gör nu i stort sett lika många demos men off-site och med digitala hjälpmedel istället. Riktigt kul är att vi nyss också såg den 100:e publikationen bli publicerad. Och då är det vår väldigt produktiva kund Namjoon Cho nere i Singapore och hans i ett samarbete med en forskargrupp i Korea. Även om det var ett segt år förra året så var det ändå 2 installationer som genomfördes. Dels så Tim Craig som
är forskare på University of Sheffield. Han jobbar mycket med tidig läkemedelsutveckling, proteinfoldning och DNA och hur DNA reparerar sig, som köpte ett X-nano-instrument. Och dels så såg vi en försäljning av ett Acculite-system till professor Moshe Herzberg nere i Ben Gurions universitet i Israel. Och han jobbar med biofilmer, så där är det för att få bättre bukt med de biofilmer som man har problem med i avsaltningsanläggningar, som är ju ett stort fokus där nere förstås. Vår teknikplattform fortsatte att ta steg framåt under förra året, då både gassensorpatentet blev godkänt i Kina och där batterisensorpatentet, att det blev helt klart att det blir beviljat i USA. Så nu har vi både vårt moderpatent men även våra mer tillämpade patent gentemot gasanalys och att använda sensorn för olika gaser och att använda den i batteri och batterisystem. Att vi har ett bra skydd på det sättet. Organisationen utvecklades en hel del under förra året. Först, så ifall vi tittar på vår styrelsen, så tillkom Anders Sandell under förra årsstämman. Han kommer in med mycket produktionskunskap och kopplingen förstås också med den kommersiella biten med att skala upp. Och det är ju precis den fasen som vi är, så det är vi väldigt tacksamma av att ha fått med honom. Ytterligare en kommersiell profil har Jonas Enger som kom in på extra stämman som vi hade i september. Och att vi ser den förändringen i styrelsen är ju förstås knutet till att vi går in i en mer kommersiell fas med bolaget. Organisationsmässigt så förstärkte vi också i teamet med Irem och med Fredrik som jobbar båda med våra utvecklingsprojekt med vätgas och med batterisensorn, där Fredrik miniatyriserar vår batterisensor och Irem jobbar med grundtekniken för både vätgas och vår kvävedioxidsensor. Umer har tillkommit också i början på det här året, där hans roll är mycket kring produktionen eftersom vi nu skalar upp mer och mer. Kring finansiering av aktien, det var ju förstås väldigt roligt att i slutet på förra året kunna lyckas med våra 2 emissioner. Dels vår riktade nyemission på 30 miljoner där vi fick med oss internationella och strategiska ägare. Främst är det ju ägaren AP Venture som är extra nyttig för oss. De sitter på ett brett nätverk och mycket kunskap kring hela vätgaskedjans ekonomi. De investerar i stort sett bara i allting knutet till vätgas. Och dels att de investerar i oss ser vi ju som ett bra kvitto på att vi har något riktigt spännande på gång. Men också att vi ser hur vi redan nu har en bra dialog och där de öppnar upp dörrar till nya kontakter och gör att vi kan accelerera vår affärsutveckling. Riktigt roligt var det också att när vi kombinerade med vår företrädesemission att även den blev rejält övertecknad. En täckningsgrad på 307% tyder ju på att även existerande aktieägare och marknaden tycker att vi gör bra saker med att accelerera upp hastigheten med våra 2 utvecklingsprojekt. Hittills i år så har vi fullföljt den flytt till Nasdaq First North som vi påbörjade i slutet på förra året. Anledningen är ju att vi fått med oss strategiska och internationella investerare och där är Nasdaq ett mer välkänt varumärke. Så självklart, så när vi blir mer internationella så var det naturligt för oss att byta lista på det sättet till en lite större. Vi spädde på kassan ytterligare lite granna med då våra teckningsoptioner nyttjades med 1,1 miljoner i februari-mars. Och vi har också sett att vårt utvecklingsprojekt med multiplex batterisensor gått i mål i ett delmål där vi
främst fått fram och jobbat med coatings för vår sensor så att den kan anpassas och användas i många fler olika kemier och på det sättet också bli robustare och säkrare just när man sätter den i andra kemier så att det blir ett bredare och bättre verktyg på det sättet. Om vi tittar framåt så är våra huvudsakliga aktiviteter knutna främst till vår vätgassensor och vår batterisensor. Det är de som vi tagit in extra finansiering för att accelerera upp hastigheten med. Och när det gäller vätgassensorn så är det ju att fortsätta med affärsutvecklingen parallellt med den produktutveckling som vi nu har resurser och genomför. Så att vi kan komma ut brett och bygga vidare på de tidigare kontakterna som vi har när vi kommer i mål med att ta vår nuvarande labbprototyp till en kommersiell prototyp. Då är det främst att vi får en prototyp som kan sättas i verklig miljö och då klara av den typen av klassning som man har när man jobbar med explosiva blandningar. Och det ska ske runt årsskiftet och då vill vi ju parallellt se till att vi också är igång med många dialoger så att vi har en flygande start där. När det gäller batterisensorn så har vi även där ökat på aktiviteten. Dels så rullar vi ju våra 2 huvudprojekt, dels Eurostars-projektet, InBat, men också Horizons-projektet 3Believe. Och det ska fortsätta rulla, det är lite motorn och grunden i vidareutvecklingen. Men att vi också nu vårdar och tar hand om de 2 kommersiella samarbetena som vi har. Dels förstudien med globala sensortillverkaren och dels den tyska ledande fordonstillverkaren som hyr och testar vårt batteriforskningsinstrument. Den typen av aktiviteter, de ska vi se till att de fortsätter och fortgår på ett bra sätt, men också att det blir fler av den typen av tidiga kommersiella aktiviteter då det är då det ger en så bra riktning på hela projektet i stort. När det gäller luftkvalitetssensorn så är det just att växla upp där vi har kommit igång. Vi har tidiga och små kundinstallationer, men nu ska de bli både fler och större. Och det ser vi är på god väg nu när resultaten börjar komma från de här tidiga kundinstallationerna. Sen är det också att växa, inte bara från Smart City utan också in i ventilation och andra applikationer. När det gäller forskningsinstrumentet så har vi en del att ta igen. Det finns en hel del av de kundprocesserna som blir frysta och framflyttade. Men det gör ju också att i år så har vi en ganska så bra pipeline så vi ser att det ändå ska kunna hända en hel del och ta igen lite grann av det som vi tappade under förra året. Så att vi fortsätter att ha en grundaffär som verifierar och bygger kunskapen kring tekniken. Och allt det här ser vi till att få mer fart med också när vi växer vår organisation. Dels så tar vi nu in vår CFO som vi tidigare haft som på konsultbasis så att den rollen sitter i organisationen. Och det är också knutet kring att vi nu tar steget, blir mer kommersiella och också ska styra lite ytterligare mer och noggrannare på finansiella mätetal. Och då blir det mycket lättare med någon som lär känna och kan verksamheten bra. Det är också en tjänst ute just nu för affärsutvecklare för vårt batterisensorprojekt som ska hjälpa till och driva den affären ytterligare snabbare och bättre. Det var det jag tänkte dra så här. Hoppas jag att ni hinner titta på det här innan stämman om några timmar. Och så tar vi alla frågorna som kommer tills dess där och då. Tack så mycket.